Om du har glömt ditt Apple ID-lösenord så går det oftast att lösa. Så här gör du. Om du har en iPhone, iPad eller iPod Touch, gå in på inställningar. Klicka på ditt namn högst upp. Gå in på lösenord och säkerhet. Om du inte använder tvåfaktorsautentisering kommer du behöva göra det här på ett annat sätt. Om du använder tvåfaktorsautentisering, klicka på ändra lösenord. Fyll i enhetens lösenkod. Slå in ditt nya Apple ID-lösenord. Du får en fråga om du vill logga ut från andra enheter. Om du tror att någon har kommit åt ditt konto, tryck logga ut. Du är nu klar. Lösenordet är bytt. Om du inte lyckades byta lösenordet inne på inställningarna kan du gå till hemsidan iforgot.apple.com. Slå in ditt Apple ID-namn. Slå in de knepiga tecknen i rutan och tryck på fortsätt. Slå in telefonnumret som är kopplat till ditt Apple ID, även om du inte har tillgång till numret längre. Bestäm om du ska använda dig av telefonnumret eller en annan enhet som är kopplat till ditt Apple ID. Klicka på starta nollställning och följ ett par steg till. Om du vill dubbelkolla att du har bytt ditt Apple ID-lösenord kan du gå in på hemsidan appleid.apple.com och prova att logga in med det nya lösenordet. Om du fortfarande har problem, kontakta Apple. Länk till hur finns i beskrivningen. Tack för att du har kollat och prenumerera gärna på kanalen. Thank you.